Ja, kom igjen nu. Varför börjar vi alltid te för? Kom igen nu, boys! Vi är bra som te. Jag går med bomb. Xentaris var en star player, så ni vet. Ge han luft alltså, ge han utrymme. Släpp lös han. Kolla, han fattar han bara Roger that. Han lyssnar på oss i ett inspick. Sitt i streamet. Var är han alltså? Han är bakom oss. Låt han baita oss och så vinner han rundan. Jag fejkar av. Vi kör B bara åt han. CV. En CV, en till. Ofta han överlevde, jag plantar nu. En kommer komma i kök, minst. En i kök, snabbt kök. En CV fortfarande. Han står och pickar fönster, kommer långa nu. En i keyboard spray. En B hus. Uff, Centaurus. Nej, gör en sån mot mig grabbar. Träffar ingenting. Han skojar alltså. Fan går han högt. Han som är det. Alltså. Men vad fan då som är sig själv? Han är ingen kid. Han hinner inte. Det är lugnt. Det är okej. Nej, det är inte lugnt. Man ska inte fuck. Han hinner visst. Fuck. Inte alls. Du är sjuk. Yo, Royaums. Royaums. Har du pronounced your name? Royaums. Royaums. I don't know. Thank you for subbing, man. I don't really know how to pronounce your name. I'm sorry. I butchered your name. Morsan ringer mig, jag svarar inte. Ringer du? Oj, vad elakt det. Det ringer aha. Mig på mitt rum. Du måste ju svara på din mamma. Det här går ju inte. Det var Kanye. Oj, jag såg det. Han rabblade in huvudet först. Serino. En länk. Är det en djungel eller? Nej, där så. Oj, måste fira mig. Alla där, titta på dig. In! Vad är fan? Hallå, jag vill också ha kills! Så jävla snyggt där det alltså. Fett snyggt där alltså. Just det, lugnt. Jag toppfrägar ändå. Men det är okej. Toppfrägar, okej. Roy Ohms. Roy Ohms. Is that right? Roy Ohms. Okej. Vafan? Is your name Roy and then your last name Ohms? Or what? Känner mig fan trygg nu. Ja, asså. Xentaris, han fixar. Alltså, man kan verkligen så här, spela bra när man känner sig trygg liksom. Man har en bra spelare i laget. Man kan våga ta risker. Jag kan springa med kniven upp liksom och skit. Åh, kuk! Fixar det där. Tog mig in. Är du CV eller? Ja. Shit. Nice, Staffan. Tänk spawn! Oj, Staffan. Akta bakom. Jag är rätt för sista killen på profilbild. Ta bakom djungeln! What? Det var jag. Det är fan särskilt, jag blir livrädd. Akta bakom slow. Han är stairs. Va? Alltså, fan vad ni psykar mig alltså. Jag har 9 HP och undviker allt ni säger. Han sitter lite, han är just nu. Han är sight för fan. Va? Bra clearat. Wow. Bra clearat. Tur att någon har rutin då, kolla nu. Ja, det var inte alls tur. Ja, men nu kommer det stora testet alltså. Okej. Okay. Vad fan ska vi göra? Nu! Jag smakar YOLO, smakar mitten så kör vi igen alltså. Kan någon smaka rot så smakar jag framför Horus. Ja, jag rotar. Mm, jag smakar framför Horus nu. Det tar ett tag på den, det är ingen fara. Så, nu kan ni bara springa benen i vägen. B, mitt med det. B är sjuk. Ja, ah, mitt. Jaha, jag smakar framför Horus. Okay. Nu skulle hoppa igenom. Du smakar på taket. Jag failar. Han är djungel. Och djungel. Kör nu CV, vi kör CV nu boys. Okej. Okay. Nej, Edvard och B-site. Det är 2B. Han är bil. Va? Vad slå upp, jag visste det. Nice, Larre. Så jävla snyggt alltså. Helvete vad bra du är. Bra baitat, grabbar. Jag gillar när du före mig så kan jag få dem i ringen typ. Alltså. Det är 100% sagt. Det är små kanda på taket i mitten, by the way. Ja, det är nog på taket. Va? Min? Ja. Någon. Fuck. Inte rot. Nej, min rotsmok är låg. Alltså, det var din smok som felade. Den felar aldrig. Jag lägger ner. Okej. Det är matchmaking. Den felar aldrig, alltså. Okej. Du kan gå och kika hur den ligger nu. Ja, den ligger säkert rätt nu. De är två, köp ett. Shit. Nice. Han är fett. Nice. Okej, den ligger rätt nu. Men det är okej. Han är mittlänk, tror jag. Jag tar höger. Jag är mittlänk. Han är djungel. Han är min. No English. Sorry, no English. We're
Swedish party in matchmaking, so we're speaking Swedish. Oh, yeah. Otherwise, we would speak English. We had like an English guy in our team, but Xantaris is not on TeamSpeak, so we're speaking Swedish. No, Xantaris is not on TeamSpeak. Jag späcker den, alltså ingen pass. Vad gör han? Alltså, släpp. Späcker Xantaris. Kolla hans moment och fucking crossfire placement alltså. Han blir typ av en sjuk. Är det bra eller? Ja, han är hur bra som helst alltså. Han hoppar lite som en kanin bara, det är det. Han gillar fan att hoppa. Det är kanske det man gör på matchmaking. Ja, men man ska ju göra det. Det är 64 ticks över. Hej, en paket. Det går ju inte så banjumpen och sen man fastnar på. Det är smör i marken. Jag fattar inte hur man kan röra sig då på stretch alltså. Det går det inte. Jag är helt uppmärksam. Med. Går du ut så kan jag få hoppa. När jag pikar med AP. Jag sätter mig längst bak och pikar. Nej, du kan inte. De har grässat upp. De kommer snart. Vad fan gör de här? Jag är djungel med AV. Ja, han är nära han. Ser ni inget? Han är kärnan. Ja, han har bättre. Du är djungel. Ty. En spawn. Jag är kärnan. Ja, han är spawn. Måttet spawn. Färsat han. Ingen till färs, kniva han. Ingen till färs nu. Nej, jag spelar för stats alltså. Jag med hon. Yes! Men fan. Men måste Santalis vara så jävla bra. Kan inte han bara dö så jag kan få kills? Nej, vi ska vinna. Men va? Nej, vi ska ha bäst på det allihopa. Vi ska vinna snabbt, vi slagar mat sen. Ja, vi vinner 6-0 alltså. Lax. Lax. Jag vet inte vad jag ska göra kring. Kör bara laxen. Kan du ta? Du inte ha någon del. Och bära fiskaren. Kör... Köp den jag vann. Gick potatis. Oj. Oj. Han pika bänk, han kommer vara stärs nu kanske. Farnix. Hur fan! Två hela Henken CP. Han kan spricka som Taurus guys. Look at this fucking guy, djungel. He's so good. Här, vänster sida. Va? Han kommer ju finna den här alltså. One connector and one jungle. Perfekt info, han kan inte säga något. Vinna så är det. Tar du på dig den? Show extenders when dead only. Yeah, I'll do that. If I remember. Alltså han tar såhär matchmaking vinkel. Jag fattar inte hur han träffar så bra. Han pre-fire, alltså han skjuter ju när de inte är. Och så springer de in där. De ska gå typ. Mm. Det är matchmaking vinkel liksom. Det här var en rolig match. Men typ såhär för squids. Det här är nice. Alltså vi är bättre som T. Vårt CT-spel håller ju inte riktigt. Ja, kanske inte. Men jag faktiskt tyckte jag. En har sight. En har sight ninja typ. Det är två av sight. Palas, palas, palas. Wow. En spräng in av hus i alla fall. Jag tar han. Palas. Eller? Men. Jag har han. Han är djungel. Ja, vänta, här kommer. Ja, vad fan är du då? Jag springer runt. Vad är han? Men okej, du har fuckat sönder den så ser du på. Han höll på ljus. Jävla loading alltså. Jag vill fatta någonting. Lurad. Han kan vara djungel, han kan vara stairs. Han kan släppa. Ja, det är ingen ringer upp. Känner du verkligen hur dålig man är?
Nu jävlar, ett one shot. Jag ligger på vanlig toppen grabbar. Jolla smaka sen. Jag har plantat varje runda. Nej, där. En är close, slå på. Ah, okej, okay. Det är bara jag och glosset. Tog länk. Nej, han bara sätter alla. Jävlar, du är fucking gynna. Tog cepel. En spawn. Bra sist. Han är mitten tror jag. Alltså, en borde typ bara slå på sen. Men han är mitten tror jag, han sköt mig. Okej. Hade jag inte han uppe i. Fan, vart han tog vägen då? Eller så var det du som sköt mig. Han är CV. Han är slå på, fan. Men det är du som nå sköt emot mig typ med en CZ ändå. Det är ingen som är CZ på server. Nu ringer mamma igen. Och då ringer den igen. Let's go, my smaka Sears direkt alltså. Du kan gå ut husen när vi är ingen på röstdagen. Här kör upp den också. Lägger den här. Jag är klar och så han skjuter genom allt. Han bara skjuter genom allas liv. Han håller länk. Det är otur. Det är inte en grims. En kommer trapp på en djungel. En djungel har väntat. Vi har en grims. Staffan pratar telefon. Han kör nu. Fight. Djungel, nice. Sepel. Connection. Connection. Nice info, slarre. Han var ju, han får ju ner. Oh. Jag skämtar. Du. Shame. Ding. Fan, han är king alltså. Oh, one more. One more. Ingen från. Det är ingen fara, han bara. Men. Han dog. Snivt. Jag fuskar alltså. Han är inte clean i alla fall. Han var där. Skjuter mig. Ditt wallhack bara börjar skjuta genom mig. Kör! Jävlar! Men Horus... Fy fan man. Han var springer ut och one shotta 3 i mitt. Alltså vad gjorde jag då? Jag började haxa bara och fick han. Du började haxa genom mig skit. Jag hörde han inte ens, jag bara sköt liksom. Aimlock! Okej guys, kan man se som aimlock? Jag kör ju som aimlock. En ticket. Asså, kolla jag blir... Han är uppe, sight, shadow. Han one shadow. Han mig. The one that was ticket before, maybe he spawn. I went slow. Åh, tur. Han var fan bakom mig. Jag kan lägga Jolo smak mitten om ni vill köra igen. Eller kör ni slå upp? Jag smakar mitten bara. Kör ni alla, jag kommer smaka mitten och typ fejka lite. Låter mig i källaren. Nej. Ja, den var lite låg där. Glömde micken i Landskrona. En ticket också. Det är vi. Hoppa med scout. Oj. Vad säger vi? Ja, jag brinner den alltså. Ja, trist. Sorry, TK. Han satt till vänster i virtuell alltså. Och han satt utanför kök. Bin!
Jag vet att du följer Garen till 7 på Instagram med din intention. What the fuck? Thank you for the donation though. Kan ni flasha upp han jag sitter här bara? Ja, vi är tre hus, vi kör alla hus alltså. Det är race, flasha ut då. Jag kommer längre. Han är klar. Oh, samma flasha. Shadow. Han är kvar Shadow, 20 HP. Han är där. Han är på. Va? Hey boys, lämna mig inte själv. Jävla bög alltså. Så får du inte säga. Du har något emot bögar. Nej. När de sitter bakom ticket och haxar mig i huvudet. Fan! Skrik inte. Mina öron får värre. Helvete. Gör det. Lite här. Jävla tur du har, Anna, hittar min rygg i smoken. Åh jävlar, en är close low på den ticket. Han får nog veva med nägen. Oh my god, det här är rippat. Holy shit, man. Nej, lugna dig. Aj, aj. Oh, I'm gonna report him. En ticket, en fucking noob hörn. Det här är tre one shots. Otur asså. One bull. Så vi har varit precis tur att alla asså. Jag chockar dem i mitten. Wow. If Xantaris knew perfect English, he would definitely play on under their top team. Nu måste jag säga att han fått en fängs när han samtalar. Nej, det var ett dåligt samtal för dig. Den kikade dig. Morsan var standard. Två ute mitt. Han dodgar mig inte. Men det är för... Han bakom lådan här på mitt då. Han är god. Två ut och sajt. En ut av hus. Två ut av hus. Ja, en emot. Ja, standard. Ja. På sajt. Ser jag inte. Fire. Han är god. Han är skön. Han vinner rundan alltså. Jack Santares, glöm inte det. Det är lugnt. Santares har 100 HP, 100 armor. One bird. Kör. Jag hoppar han. Jag hoppade in i duellen. Jag fixar alltså noll skott här. Vad sa han? Vad sa han? Tip-toppen nåt. What did you say? Can you repeat that, please? Alltså, han bara hoppar. Nu blev han blyg. Men jag tänker, fuck, man sitter och skriver otroligt för mig som att hon... Typ, bara tar åt sig. Nej, nej. Skulle han göra det? B. Men okej, okay. End of dead. Han säger B, men är det B? Det är B. Ja, det är B. Det är B alltså. Du. En är Edvard, framme CV och en sajt. Close CV. Du tar nog den killen! Varför kille? Bra information. Asså. Så jävla snyggt. Det är inte så länge jag inte låg färdig på en. Drop. I drop you. Thank you. Vad är Otto? It's like unlucky in Norwegian. Out of here. It's Otor. It's like different in Swedish. It's like pronounced different in Swedish, but that's like Norwegian. Jag blir fucking one-bullad hela tiden. Den kom väldigt långt in. Två upp mitt. Ena ett hoppe. 95. Det är till uppe skallt. Det är. Varsågod. Vart har vi för alltså? Jag tänker ut och be alltså. Vem håller B?
flashbang. Throwing smoke. Jävlar vad han går ut sen. Ja, nu han har lite otor bara. Men det lika är bra. Faktiskt. Du köper det. Lika är bra. Får mer points. Nej, lika är bra. Shit, kan inte jag få gissa sista rundan för jag får bravo? Jag måste ta en bravo. Det spelar ingen roll vart du ligger på satsen. Va? Ganska. Bara om det blir lika, tror jag. Därför jag inte går med. Ah, folk upp mitt. Vad tycker ni på lådan? Den vänster, den höger. Fått upp mitt. Borta den. Nej, det är box. Boxes. No! Fala håller det när du kommer. Här är otor. Jag längtar för tjafs. Kan jag få en del? Här. Tack kompis. Let's move out. Woop woop woop. Ska mitta med dig. Bra spawn. Jag kommer länk. Eller hur? Jag får mitta han efter en låda. Jag var klar att träffa med dig. Två till. En är ner i rampen. Han är bakom lådan. Man blir skad. Jag kan inte hjälpa nu alltså. En delta han. Han var topp mitt. Härligt. Nice. Jävla bra, nu ska rotera här. En bakom lådan fortfarande. Vi kanske har inte hopp som sånt här. En steppar upp mitt. Kommer delta nu. Nu ska jag på han alltså. Ropa dig. Två stycken. Alltså, två stycken. En är delta också, tror jag. Det var två där. Omligger. En kvar upp i lådan här mitt. Jag ska träffa. Tre hopp. Sikta för högt. Båda perfekt. Sikta för högt, sa det. Hur? Sikta för högt. Nu får du lugna dig. Var sköt jag den som en vildtvall? Vad hade du för vapen? Av tre. Va? Det är matchmaking alltså. Jag måste ha varit myggan. Jag flög förbi. Hur how? Hur how? Jag har svar. Jag kommer döda tre i mitten nu alltså. Skämta. Ja. Kan bära ut till bält. Tugge. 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 Aktugge, aktugge. Ingen upp mitt. Ingen av oss till. Ut till B-side 2. Det är nåt. En site. En forest också. Nej. Två sites. En forest, en site. Come on, come on, chop chop. Lika bra alltså. Alltså. Bitup. Är det dags att vinna nu eller? Jag ska få lika eller? Det är lättare att ranka upp om du får lika. Tänk 0-0 bara, boys. Efter 9-9 den andra matchen. Det är good shit. Staffan är sexist. Sexist. M4 är bra. This is bandit country. Shoot everything that moves. Men va? Så en ligger. Måste du vara bra? Sätt upp bomba. En har hus. Nice man. Jag måste slå upp med bomba. Oj, oj, oj. Mitten. Mitt var fullkomlig, ja. One bull. Här mitten. Båda är mitten, en hoppa ner. It's not sist. En CV, men nu ska jag... Fram med CV.
Ja, det är pro alltså. Så kan man också göra. Vi slutar slå på alltså. Va? Jag har 11 för... Yes, jag ligger före Staffan. Nej, jag fick... Fan, det är inte jag som lågflaggar nu alltså. Jag trodde jag rankade upp.